HVTV presenteras av Invid, Intersport, Work System och Jönköping University. Äntligen är det dags för hemmamatch igen när HV71 ska ge sig på ett riktigt rivalmöte mot Linköping här ikväll. Jocke Andersson, hur känns det att vända hem på hemmaplan igen? Ja, det ska bli kul. Jag har haft ett break och sen en match där uppe i Luleå, så blir det kul att spela i Kinnarps igen. Mm. Den här matchen uppe i Luleå, ni fick med en poäng där uppe ifrån. Är ni nöjda med det? Ja, men vi hämtade upp underläget två gånger och det är ju starkt där mot Luleå som är svårspelat, starkt defensivt. Så det är bra i sig. Det var en jämn match, det kunde ha gått hur som helst, men vi tycker vi gör mycket bra saker och skulle lika gärna kunna ta full pott i en sån match egentligen. Men det var helt okej bortainsats. Mm. Vad är det liksom i spelet som ni är nöjda med i den matchen? Det vi tittade på igår var vi hade mycket bra urspel från egen zon upp och hitta en kille i mitten som kunde fördela vidare eller bära in den i anfallszon, och det var en grej som vi gjorde mycket bra. Och sen Luleå är luriga på instick i anfallszon, så vi tycker vi var starka på insidan och i slottet mot dem. Mm. Första målet för säsongen, Jocke, och första målet i HV-tröjan i SHL då. Var det skönt att spräcka den här nollan? Jo, men så är det givetvis när det har gått ett gäng matcher så här direkt på början på säsongen, så det var skönt att få det avklarat. Mm. Jag har fått lite utdelning i powerplay också nu på senaste. Vad betyder det för er spelare att det lossnar lite grann här? Ja, men det är viktigt. Powerplay ska ju vinna matcher åt oss emellanåt och ta poäng. Så det var skönt att vi har fått lite rulle på det, och det är lite olika folk som har hängt dit lite mål. Och vi var ju nära innan Turesson, så var det Simon som hade en stolpen innan. Så det, vi skapar chanser och det är viktigt. Mm. Ni ändrar om en hel del i formationerna inför den här Luleå-matchen. Hur kändes det för er spelare med den nya omgivningen så att säga? Jag tycker vi har ett brett lag, så vi kan formera oss på lite olika vis, känns som, och kunna få det att funka. Sen så vi har testat lite olika för att hitta rätta kemin och få igång olika spelare. Så jag tyckte det var mycket saker som såg bra ut. Mm. Det här breaket som har varit, vad känner ni att ni kommer ur med liksom för känsla ur det här breaket? Ja, men bra tycker jag. Det viktiga för oss nu är att göra som idag. Vi gjorde en rätt så bra match mot Luleå och göra det igen idag då, och sen vidare på lördag, och så att vi får en jämnhet i spelet. Det är väl den stora grejen, för vi har gjort bra matcher har vi gjort under hösten, men det har varit för många gånger vi inte har varit på plats, och så det är väl den stora grejen, att vi får höja lägsta nivån och ligga på en bra nivå varje kväll, och då ger man sig själv chansen att ta lite pinnar även om man inte har dagen. Mm. Om vi kikar lite grann på kvällens match nu då. Det är rivalmöte mot Linköping, och ni har ganska stor revansch att kräva mot Linköping. Det blev ju en ganska stor förlust uppe i Linköping i början på säsongen. Ja. Vad minns du av den här matchen? Nej, men de var väldigt effektiva, kommer ihåg. Vad jag kommer ihåg, eller vad jag tror jag kommer ihåg, är att vi gör en ganska så okej match egentligen. Det är bara att de får utdelning på mycket av sitt och får ett rejält övertag målmässigt då. Så helt klart vill vi slå dem idag. Mm. Linköping har ju börjat säsongen bra, har gått lite tyngre på slutet. Vad tror du vi kan förvänta oss av matchbilden ikväll? Jag tror det är viktigt att vi tar kommandot direkt nu. Som du sa, de har förlorat en del matcher, och att vi kan ta spelövertaget direkt och lägga på dem tror jag kan vara viktigt när de kanske är lite nere just nu. Ja, vad kommer ni snacka om under dagen här nu i liksom förberedelserna inför matchen? Ja, men vi går ju alltid igenom motståndare lite grann nu på morgonen. Både vad de gör i powerplay box, för vad vi ska, om vi behöver anpassa någon liten grej, och sen gå igenom vad vi har gjort bra givetvis. Så vi får lite koll på dem, men stora delar är väl, vi går väl igenom vad gjorde vi bra mot Luleå och vad kan vi göra ännu lite bättre. Sugen på att göra mål igen? Ja, det har varit kul att få göra en här också, här på hemmaplan. Lycka till ikväll. Tack.